Vi har idag fattat ett mycket svårt beslut om att stänga ner O1 och O2 i förtid. Detta beror då på marknadssituationen. Dessutom ser vi tillkommande investeringar efter 2020. Detta gör att vi bedömer att det inte finns lönsamhet för mindre reaktorer, då O1 och O2 i det här fallet. Reaktor 2 i Oskarshamn har varit ur drift för renovering sedan juni 2013 och kommer alltså inte att startas igen. Reaktor 1 kommer att stängas inom två till fyra år. Men reaktor 3 kommer däremot att fortsätta producera el. Personalstyrkan på 930 personer kommer förmodligen att halveras på sex till års sikt, enligt verket. Högre elpriser blir förmodligen också en konsekvens av stängningarna. Om man isolerar det beslutet, eller konsekvenserna av beslutet så så kan man ju säga att tar man bort utbud från marknaden och inte har en motsvarande korrigering utav efterfrågan så, så blir det en prishöjning av någon storlek. Det är, det är svårt att säga om elpriser, det är notoriskt svårt att bedöma detta i framtiden men marknaden signalerar ju fortsatt låga elpriser. Elpriset har den senaste tiden varit historiskt sett lågt men stängningen av reaktorerna i Oskarshamn spär på rum bland konsumenterna för en höjning framöver. Det, betyder, det är mycket. Det påverkar min ekonomi. Klar. Det är redan högt, som man Det kommer ju såklart att bli på bekostnad av det. kunderna att priserna på elen kommer att öka, antagligen ganska dramatiskt.